Hej, Lisbeth Åhrsson från Hälsosam här. Träning för ovana. Jag är ju jättedåligt skick så jag behöver verkligen träna upp mig. Så därför tänker jag ta hjälp av er. Och vi ska träna i 20 sekunder. Vila i 10 sekunder. Och jag tänker inte visa så mycket utan ni sneglar på mig. Gör precis som jag så kommer det att gå bra. Din takt avgör ju hur trött och slut du blir. Så du kan ta lite långsammare. Och sen hur du utför rörelsen är nästan ibland bättre än hur fort man gör. Så tänk på det där nu när vi kör igång. Och vi ska börja med att ligga. Så vi börjar med att vi ska lägga oss på rygg. 10 sekunder vila först. Kom inte på det, det gör ingenting.
det här är jättebra övning om man ramlar en kull och inte tar sig upp, så lär man sig det. Armar och lite rygg. Träning för ovana, Lisbeth Olsson. Vi ses imorgon.